Hej Pancake! Vet du, jag har ätit upp dig idag en gång. Du var jättegod med sylt på. Och sylt är ju rött. Och rött är julens färg. Och kärlekens färg. Och blodets färg. Och därför så har jag skrivit en liten låt. Som du aldrig har varit såklart. För det är jul. Och här har jag gjort ett litet julspel. Och hello, my name is the Bock. And I like to play with my fat friend over here. Well, hello, my name is Eaglecott. Oh, no, it's not. I'm just joking. Duh, duh.